Idag så ska vi ta upp det 93 plus Icon Moments playpick, 94 plus Shapeshifter playpick. Vi ska även öppna 85x10, 90x7 och sen så ska vi även ta och börja med ett 86 plus spelarval. Vi får alltså välja mellan fyra stycken spelare och till det där är en 86 plus spelarval. Förhoppningsvis ska vi få någon lite fin lirare i picket. Vi drar en bild framför, gör vi. Stänger av skärmen. Vi tar ett kort i taget bara så här. Vi tar ett kort i taget bara vänster till höger. Det blir skitnice. 86 plus playpick. Vi börjar med en 95 rated Coolie Daddy. Jäkligt nice första spelare. Jäkligt nice första spelare. Vad har vi sen då? Näst på tur har vi en guldspelare. Vi har en 86 rated Insigne. Inte skitnice. Tredje spelaren då. Vad har vi? Vi har är det? Det är ju inte Timothy Season, är det inte? Vad är det då då? För det är ingen shapeshifter. Det är en foot birthday, tror jag. Det är inte Sancho, för vi har redan en foot birthday Sancho. Vad har vi? Vi har en Martin Ødegaard. Vi har en Martin Ødegaard, 89 rated foot birthday. Än så länge Koulibaly, riktigt nice. Sista då. Sista, fjärde spelaren är ett guldkort och då är det skitsamma. Vi har Dani Parejo som vår fjärde spelare och vi kommer ta Koulibaly och slänga in honom i en riktigt fin SBC. Vi har då ett 94 plus skepnadsskiftare, shapeshifter, playpick som vi ska ta öppna här och nu. Förhoppningsvis kan vi få en Ginola Ribéry? Så inte jag nej till. Jag tackar verkligen inte nej. Vi drar stats på det här. Vi kör första kortet. Kom igen nu då, shapeshifter. 94 plus. Vi börjar alltså med 93 i fysik. Vi har sen 95 i försvar. 89 dribblingar. Lite för dåliga dribblingar för något sjukt, tror jag. 83 passningar. 91 skott. Konstigt kort. 90 pace. 3, 2, 1, boom. Vi har börjat med en Mario Gomez 95 rated hero shapeshifter. Nästa kort då. Andra kortet har 83 fysik, 60 försvar. Okej, okay. Har vi en riktigt nice offensiv spelare här nu då? 98 dribblingar. Det är sjuka dribblingar alltså. Det är riktigt sjuka dribblingar. Kyla, bra liksom balans, rörlighet. 94 passningar. Skotten då, 98. Det är 99 skott. Vad bedrövligt. 92 skott. Vad fasiken. 97 i tempo. 3-2-1, boom. Joe Cole. Det där är ett helt okej kort. Det där är decent. Tredje kortet då. Har vi 80 fysik, 57 i försvar, 96 i dribblingar. Riktigt fina dribblingar alltså. Men jag vet inte om det är tillräckligt för att vara något av det sjukaste, typ Ribéry, Ginola, inte en aning. Men det är ett jäkligt nice kort alltså, 99 rörlighet, 97 balans. Passningar har vi 93, skotten då? Det där är bra skotten då, 95 skott. Bra avslut, bra skottkraft, bra anfallsposition, jättefint kort. Kom igen nu då, ge oss någonting fint. 97 i tempo. Kan det vara så bra att det är en Ribéry? Är det för dåligt det här kortet för att vara en Ribéry? Är det för dåligt för att vara en Ribéry? Vi tar och tittar. 3, 2, 1, boom! El Shaarawy. Jag tror redan vi har en El Shaarawy i klubben. Ja men alltså, det där är ett nice kort där. Det där är ett nice kort. Tredje kortet är alltså El Shaarawy. Fjärde och sista, 94 plus shapeshifter. Ingen målvakt bara. Det kanske inte finns några målvakter. Vi börjar med 88 fysik i alla fall. 88 försvar. Vad är detta för skitkort? 94 dribblingar, 93 passningar, 92 skott, 95 i tempo. Och vi har en 3-2-1, boom. Vi har Tecatito Corona. Alltså, Joe Cole är väl den dyraste utav de här. Vi får alltså 95 rated Gomez, 96 Cole, 95 El Shaarawy och 94 Tecatito Corona. Vad tycker vi? Vem tar vi? Det är klart, vi tar Joe Cole. Han är den dyraste utav dem alla. 180k och han är även högst rating. Vi får en Joe Cole alltså. 94 plus playpick. Vi har ett 93 plus Icon Moments player pick. Som så många gånger förr. Vi ska köra en liten stats på de här. Förhoppningsvis. Eller först ska vi titta om vi har någon duplicate. Har vi det?
Men har vi inte det, då är det jäkligt nice. Då är det jäkligt nice, för vi har mycket Icon Moment-spelare just nu i klubben. Så att förhoppningsvis kan vi få något riktigt, riktigt nice. Vi tar och stänger av skärmen, vi drar upp lilla Ronaldo. The GOAT. The Brazilian GOAT. Förhoppningsvis, eller alltså, det hade varit nice för honom idag. Det hade varit jäkligt nice. Vi tar upp den här då. 93 plus Icon Moments playpick. Here we go. Den är öppnad. Kom igen nu då. Vi tittar först om vi har någon duplicate. Vi tittar först om vi har någon duplicate. Det är jättebra om det inte är. Det är ingen duplicate va? Oh, det här är jättebra. Det här är superbra, för vet ni vad? Ska vi gå igenom alla vi har? Vi gör så här bara, vi tar 93. Och sen så tar vi Icon Moments här. Får vi se vilka vi inte kan få. Alla de här kan vi fortfarande få. Garincha kan vi inte få. Vi kan inte få Maldini. Matteus kan vi inte få. Eusebio kan vi inte få. Van Basten kan vi inte få. Xavi kan vi inte få. Puyol kan vi inte få. Henri kan vi inte få. Pirlo har jag redan i klubben. Så han kan vi inte få. Ryan Giggs kan vi inte få. Det var en till sida. Fuck. Cannavaro har vi va? Ronald Koeman har vi. Iker Casillas har vi. Rivaldo har vi. Det är många vi har alltså utav de här. Nu kör vi. Tjena Herman. För helvete. Välkommen till streamen. Vi har alltså ett 93 plus Icon Moments playpick, Herman. Varmt välkommen. Nej men vänta lite, pausa videon. Enligt YouTube så är det endast 28,5% som prenumererar på kanalen. Och vi är så nära 14 000 prenumeranter. Så vad har ni på med? Ta och prenumerera här och nu, så tar vi hoppar in i videon igen. Vi kör första statsen. 85 fysik har vi alltså på den första Icon Moment-spelaren. 71 försvar. Ser ut som en riktigt skitdålig spelare. Kanske Zidane. Dribblingarna har vi 91, skitdåligt kort alltså, riktigt, riktigt dålig start. 92 passningar, 88 skott, vi har 86 i tempo. Ett av de sämsta kort jag sett någonsin på FIFA 22. Till och med boom, Clarence Seedorf. Tänk att säga så om Clarence Seedorf, att det är ett av de sämsta korten man har sett. Hans prime moments där alltså, fy fan vad dåligt. Nästa spelare då. Har 83 i fysik. Kom igen nu. Vi har 73 i försvar. Han kan nicka. Han är helt okej. Är det Zidane? Han kan ju nicka liksom. Han kanske inte är så bra på att nicka bollar. Men han kan ju skalla i alla fall. Styrka. Det skulle faktiskt kunna vara Zidane. Det kan inte vara Zidane fortfarande, tror jag inte. Lite för dåliga dribblingar. 90 dribblingar alltså. Passningar har vi 97. Är det Beckham? Jag tror att det här, vi har fått en Beckham här. Straffar 91. Och har vi frisparkarna? 99 i skruv. Tjena. Tjena mitt bena. Vart har vi frisparkar 98? 86 i space. Till och med boom. David Beckham, mina damer och herrar. Vi har alltså fått en Clarence Seedorf. Vi har en David Beckham. Jäklar vad stinkig detta var då. Riktigt stinkig. Tredje och sista spelaren. Snälla. Kom igen då. Sista spelaren. 84. Vi har kört den här killen, det känns som att jag har kört honom. 51 i spänst. Det är ju riktigt, riktigt dåligt. Alltså, vad i hela driven är detta? 91 i försvar. Det är ju redan nu ett jättedåligt kort. Det är skit. 87 drivningar. Frågan om vi gick en för mycket. Frågan om det här är Seedorf igen, eller? 89 passningar, 73 skott, 89 tempo. Nej, det är det inte, det är ett nytt kort va? 3-2-1, boom. Fy fan vad dåligt. Det är ju katastrof. Det är ju katastrof alltså. Vi kommer gå för Beckham. 200k in på kontot med dig. En stor legend i alla fall. Vi får en riktigt fin legend in i klubben i alla fall. Helt otroligt. 85 gånger 10 paket. Vi ska köra ett scroll på det här. Vi har påbörjat ett till 93 plus Icon Moments playpick. Förhoppningsvis ska vi få lite bra fodder i denna. Kom igen nu. Let's go. Då kör vi då. Första spelaren är... boom. Luke Shaw. Vi börjar som en 86 rated inform Luke Shaw. Kom igen nu. Lite bättre vill vi ha. Andra spelaren är... Florenzi, 85 rated winter wildcard. Inte jättebra start.
Tredje, Raheem Sterling, 90 rated wildcard-kort. Helt okej. Decent fodder så där, decent fodder. Fjärde kortet då. Thiago Silva, 5. Okej, okay. Bruno är vårt femte kort alltså. Hälften är öppnade du, eller hälften är visade. 6. Jonathan David, han har ett lite bättre fotiskort nu. Kom igen nu. Sjunde kommer här. Trincao. Oj, vad dåligt. Stinky, stinky, stinky. Åttonde är Reece James. Fina Reece James. 2 spelare kvar. 9, 10. Kom igen nu då. Det har inte varit ett jättebra paket än så länge. Inte sämsta heller. Man har sett sämre, men kom igen då. Lite bättre. 9. Nicola Barella. 2 stycken headliners back to back. Sista kortet var något sjukt. 3, 2, 1, boom. Leon Goretzka. Alltså, ett helt okej paket ändå. Vi får några 90 rated. 3 stycken 90, en 89, 2 87, en 88 och 2 85. Alltså ett helt okej, decent ändå. Jag säger att jag tycker att det här är decent ändå. Det här är decent. 90 gånger 7 paket har vi nu, futtis uppsättning nummer 2. Vi ska köra en liten, ett litet scroll på den här. Förhoppningsvis ska vi få lite bra fodda. Good fodda. Good fodda. Där är den öppna. Där är den öppna. Kom igen nu då, för fasiken. Första spelaren är 3-2-1, boom. 97 rated Kimmich. Det tar vi. Team of the season. Kimmich till att börja med. Det är en duplicate, vilket är jäkligt fint. Vi håller på med vårt 93 plus moments playpick. Andra spelaren är 93 rated Foot Fantasy Lucas Moura. Okej, okay, det där är decent. Andra, tredje spelaren, eller andra spelaren Lucas Moura. Tredje spelaren är Joe Coles Hero-kort. Uppgraderade HE-kort. Ah, det är ett L. Tredje spelaren Cole. Fjärde, Lacroix. Är det, blir det bara bättre, eller blir det bara sämre nu? Lacroix är vår fjärde spelare, tror jag. Femte då, Marquinhos, team of the season. Det där tar vi. Jag tror inte han kostar så mycket som han gjorde förr. Eller det är klart han inte gör det. Men Marquinhos ändå, vad kostar han? Ah, 140k. 140k för team of the season Marquinhos. Det är ett jäkligt nice kort ändå. Jäkligt, jäkligt nice. Grymt ju. Sjätte spelaren är boom, 95 rated Erling Braut Haaland. Decent ändå. Decent litet kort. Alltså 95 rated Erling Braut. Bra fodder än så länge. Bra fodder än så länge. Men vi avslutar lämnet sjukt i det sista. Men i den sista spelaren. 3, 2, 1, boom. Gör med 34 kemi och 82 betyg och jag fick Jorginho team of the year. Det måste vi testa alltså. Där. Där har vi ett. Ett spel har varit 82 plus 34 kemi är key här. Förhoppningsvis, eller man ska få någonting bra här om man får ha 34 kemi. Vi ska ta och testa. Vi ska ta och testa. Till det här. Koman ligger där och chillar. W. Nu testar vi lägger in stones. Och vi skiter i kemi. Nu får vi gå på 36 kemi. Och lägger in stones. Som vi fick i det förra playpicket. Vi ska ta och testa det. Om det är OP. Funkar det? Får man en special då? What the fuck?